Tryck din högra axel till den som sitter till höger om dig här inne. Eller tryck vilket håll du vill, bara så att du trycker din axel. Det är bra, alla där bak också. Hörrni, det här som ni gör precis just nu, det är känslan av att sitta i baksätet på en bil. Så här känns det. Ska se om det kommer en bild på det också. Hur det känns. Jag har äran att få representera oj, vad uttryck den där blev. En ideell samåkningsrörelse som heter Skjutsgruppen. Och vi gör det här. Vi gör det här flera hundra gånger i veckan, flera tusen gånger i månaden, så trycker vi våra axlar mot varandra i olika former av fordon. För att vi tror på det. Vi tror på att komma närmare varandra. Och vi tror på att överbrygga avstånd av olika slag. När vi gör det där ni gjorde alldeles nyss, så överbryggde ni ett avstånd. Så där, ni kom närmare varandra. Vilket vi också gör rent fysiskt när vi transporterar oss över ett avstånd. Och det här är lite hur det ser ut just nu. Det här skärmdumpen tog jag igår. Massa samåkningar som finns runt om i hela Sverige och sträcker sig ner i Europa också. Under förra året så samåkte vi 7 varv runt Europa. Eller runt Europa, runt jorden helt enkelt. Och erbjöd tusentals platser överallt. Men det är ju inte det här som vi är riktigt. Det här är ju bara massa siffror. Vi är inte massa siffror. Utan vi är en ideell samåkningsrörelse. Och det är väldigt viktigt, och det är det som jag kommer ägna mina minuter att prata mer om här också. Vi är en ideell samåkningsrörelse. Just rörelse betyder väldigt mycket för oss. Även om ni såg alla de här digitala verktygen. Vi har digitala verktyg, men som de var inne på också, köttverkligheten. Vi är någonting annat. När jag drog igång Skjutsgruppen för 7 år sedan, så var vi inte någonting mer än just en idé och en praktisk handling, en fysisk handling. Alltså det var en idé om att vi kunde dela fordon med varandra. Så sen omsattes i en praktisk handling. Alltså att vi rent fysiskt, vi gjorde det här också. Vi delade faktiskt fordon med varandra. Och vi var inte då, vi var inte ett företag. Vi var inte en statlig organisation så på något sätt. Vi var inte ens en ideell förening vid det laget, utan vi var en idé och en praktisk handling. Det var där vi var. Det var inte så att jag hade 1000 bilar som jag åkte runt med och plockade upp folk, eller hur? Utan det var ett antal olika personer som var och en valde att, ja, men jag vill aktivt delta i det här. Jag vill vara med och dela på olika sätt. Massa individer i en grupp. Och vi kallar det här, vi har valt att kalla det för deltagarkultur. Och de här bilderna som snurrar här bakom nu visar på just deltagare. Alltså de är inte på något sätt konsumenter som konsumerar varandra på något sätt och köper och säljer så. Det är inte där vi är. Vi har hittat vår identitet på det sättet. Vi är deltagare. Det är väldigt svårt att samåka ensam så där. De måste delta tillsammans med andra för att det ska fungera. Och det kan verka som stora ord på många sätt, men det här har liksom influerat oss i allt det vi gör. Har ni läst boken Rörelser i rörelse? Sisu, så vet utan. Någon här har säkert gjort det. Det har blivit som en bild för oss vad det innebär. Influerar oss i allt det vi gör. Kommer nog askmolnet 2010 stod stilla runt om i hela Europa. Då såg vi på många sätt vad rörelse egentligen innebär. Inte för att vi som är ner och organiserar skjutsgruppen där initierade någonting, men snarare så började människor runt om
i den här rörelsen att aktivera sig själva. Någon la ut en buss och sa, jag kan åka ner till Spanien och hämta upp människor. Är det någon som vill hänga på? Och en timme senare så var den fylld med människor och sa, ja, vi vill hänga på, vi vill delta i den här bussen. Och åkte genom hela Europa upp till Sverige igen. Och det är möjligt när vi använder det som digitala verktyg, men vi är en rörelse. I rörelse. Vi rör oss fysiskt framåt tillsammans. Så det digitala är någonting som vi använder oss av som ett verktyg, men också när vi kopplar ihop oss med andra rörelser i rörelse. Till exempel Vasaloppet här. Ett exempel på några som vi kopplar ihop oss med. Men också kommuner och län och byar av olika slag. Ska se, vart tar vi Nanny någonstans? Där, Nanny från Länsstyrelsen Örebro. Det senaste halvåret så har vi haft ett jätteprojekt tillsammans med bland annat Örebro, men också Övik och Umeå. Då vi sa så här, men vi vill bygga någonting tillsammans. Utifrån att vi är en rörelse och till exempel Örebro län vill också erbjuda mer samåkning. Men vi sa att vi vill inte bygga någonting som bara vi i de här liksom, geografiska området kan använda. Utan om vi tror på öppenhet på det här sättet så vill vi att alla andra ska kunna använda det också. Gratis. Så det är bland annat någonting som vi pratar om här på Almedalen också. Man kan få fika med mig och Nanny, som ni såg där, och prata om hur kan man få delta i det här som kommun och län och evenemang och allting sånt också. Öppna och bredda upp. Någonstans där. Vi praktiserar det här under Almedalen också. Så att jag brukar säga så här när jag föreläser för unga vuxna att bli deltagare, bli görare, gå med. Det kan ni göra också, direkt här i Almedalen. Ni kan samåka tillsammans hem med oss. Tack. Tack så jättemycket. En liten present. Och prata gärna mer med Mattias efteråt sagt. Och läs gärna mer i den här lilla foldern. I kapitel 6 så står det dels om Tunis News, som en annan rörelse som använder sig av digitala hjälpmedel för att göra revolution i Tunisien, och om Wikimedia som jobbar med Wikipedia. Det finns fler här framme som när vi har pratat klart kan ni få komma fram och hämta en sån. De är väldigt lika i layouten, men när boken väl kommer så kommer den se annorlunda ut. Det här är alltså bara sammanfattningar av de olika kapitlerna. Nästa person på talarlistan är Heidi Sandberg, min kollega på forum, som ska prata om civilsamhällets ifrågasatta röst och det seminarium som vi hade om Big Society. Du får mikrofonen och så får du trycka igång din presentation när du känner dig redo. Hej! Ja, får vi egentligen i det civila samhället vara samhällsförändrare? Får vi jobba med politik? Ja, det kan man ju fundera på ibland. Eller är det så att vi behöver gå utanför Sveriges gränser för att kanske se på oss själva och se vad det är som händer? Det ska vi göra just nu. Jag ska ta med er på en liten resa till Storbritannien. Till någonting som startade 2010 som kallas The Big Society. Det var de konservativa i Storbritannien som startade det här. Och idén bakom alltihopa det var att man såg att okej, vi har en total katastrof i ekonomin. Vi har radikalt ökande krav på offentlig service hela tiden. Och så sa man, vi måste öppna upp det så att fler kan vara med och leverera de tjänster som behövs. Egentligen skulle jag säga, och nu är jag lite elak, jag skulle säga att det handlar i väldigt hög grad om att ersätta det som tidigare har levererats med frivilligt arbete. Det här är David Cameron som var arkitekten. Han använde stora ord. Jesus invented the big society. I'm just continuing God's work. Men det man ville göra, och vi fortfarande vill göra, det är att man vill att organisationerna ska leverera service. De ska inte tycka så mycket. De ska inte jobba samhällsförändrande. De ska inte driva opinion.
De ska framförallt hålla tyst och inte protestera så mycket. Så ett väldigt aktuellt exempel, det är en månad sedan, så kom Oxfam med en stor ny kampanj. Jag vet inte om ni känner till Oxfam, de är en av de största organisationerna som jobbar mot fattigdom. Och de drog igång en jättekampanj med väldigt mycket protester. Politikerna i Storbritannien gick i taket. De säger att det här är att protestera mot regeringen, och de börjar kalla Oxfam för en fake charity som en konsekvens. Men det finns också väldigt mycket protester, eller börjar komma väldigt mycket protester i Storbritannien för det här agerandet och de här begränsningarna, tystnaden som man försöker trycka in. Många av organisationerna säger att ja, men tystnaden riskerar att radera tilliten för organisationerna. Även i Sverige så kan vi se att inte just Big Society, men själva idéerna, fler utförare, börjar växa in. Från Forum så säger vi att det är absolut okej om en organisation väljer att vara utförare, men det måste vara på bra villkor. Man måste kunna fungera så som man gör ursprungligen. Vi tror att det här handlar också om att om man försöker tysta det civila samhället och säger att vi inte får vara samhällsförändrade, så har man egentligen inte förstått vad det civila samhället är. I hög grad så möts vi i föreningar runt att vi ser ett behov eller vi ser ett problem och vill åstadkomma någon förändring kring det. På många sätt kan man säga att det civila samhället i Sverige bygger på samma identitet som de sociala rörelserna gör ute i andra delar av världen. Vi ser ett behov, vi hittar en lösning och vi jobbar för att det ska bli generella rättigheter eller generella lösningar. Inte alltid så att det måste levereras av det offentliga. Så går vi tillbaka, så kan vi se att okej, på 1800-talet så tappade vi en femtedel av befolkningen som emigrerade. De som var kvar, de organiserade sig i föreningar. Och de jobbade med både förändring och välfärd och rättigheter och politik. Ibland säger forskningen att det var det ena eller det andra. Vi säger att det var både och samtidigt. Så när man pratar om att leverera problem eller titta på problem och leverera lösningar och jobba med generella rättigheter, så säger vi att det är kärnan i vad det civila samhället egentligen vill åstadkomma. Det kan handla om väldigt många olika saker. Min egen familj, min egen situation, globala miljöproblem, folkbildning, allt möjligt. Men samhället är större än staten och vi behövs allihop, alla organisationer, för att kunna göra det här samhället till ett bättre samhälle. Så då tänker jag säga att det räcker inte att ifrågasätta tilliten. Att det är det som raderas med en utveckling som Big Society. Utan det handlar i minst lika hög grad om motivation. För om vi inte får jobba för att förändra samhället åt det håll vi vill, då är vi inte så intresserade av att fortsätta. Då minskar engagemanget. Om vi tror att vi kan förändra, så ökar engagemanget. Så när man försöker tysta det civila samhället, så tror vi att vi riskerar mer än tillit. Vi riskerar motivation. Jag tänkte avsluta med att ta tre stycken svenska exempel. Om vi säger att det civila samhället möts runt att hitta sprickorna, gränserna, problemen där det inte funkar, så har vi ett exempel här. Ingen människa är illegal. Vet du vad de säger? Vi ska vara solidariska och finnas där när samhället sviker. Men då måste vi grunda det i en vilja att förändra det system som många av oss gynnas av. Inte bara hjälpa människor som är så utsatta att vi inte kan blunda för det. Om det civila samhället möts för att hitta lösningarna och göra någonting som ingen har tänkt på förr, ja, då har vi ett annat exempel. Och det är en bostadsrättsförening som har gjort någonting som kanske är ganska oväntat. De har startat någonting de kallar huskurage. Har ni hört talas om det? Det är ett metodarbete för att man i bostadsrättsföreningar över hela Sverige ska kunna identifiera misshandel i hemmet. Hyfsat oväntat. Det var nog ingen som hade tänkt sig att man skulle kunna upphandla det. Och om vi i det civila samhället möts för att driva opinion och förändra villkoren, göra saker på nya sätt, stärka människors rättigheter, ja, då har vi sista exemplet. Och det är BRIS. I sitt arbete med telefonstöd till barn och unga, så ser de att det finns stora brister i omhändertagandet av barn och unga när det gäller
psykisk ohälsa. Och då använder de sina kunskaper, sin konkreta arbete, till att driva förändrings, eller protester och förändringsarbete och kräva förändring i hur systemen är utformade. Min andra sista bild är lite märklig. Vi ska få se den alldeles strax. För den handlar om, får det civila samhället vara röst och arbeta samhällsförändrande? Och jag säger ja, absolut ja. Utan det så finns vi nästan inte. Så när Simson säger det här, att försöka är första steget mot att misslyckas, så ja, det är det. Men det är också första steget mot att lyckas. Tack. Tack så mycket, Heidi. Vår sista gäst är Tanvir Mansur, och jag vet att du kommer att plocka upp några av Heidis poänger här om yrka och verka och röst och service när du ska prata om aktivisten utan organisation. Ska du trycka igång själv eller ska jag? Tack så mycket. Yes, jag heter alltså Tanvir och 2012 var jag med och startade ett initiativ som heter Soppkök Stockholm. Vi kände att läget var akut. Människor i Europa dog ute på gatorna för att de inte har någon bostad, för det var så otroligt kallt under den vintern. Vi ville belysa det här och samtidigt ställa krav på politiker och få en förändring, men samtidigt skapa en mötesplats där vi kan bryta fördomar om människor som lever i hemlöshet och andra. För vi tänkte att i mötet mellan människor så kommer man kunna bryta de här fördomarna som finns. Många av oss kom från etablerade organisationer och andra hade aldrig engagerat sig någonsin, så det var helt nytt för dem. Och vi tänkte att så här, eftersom många av oss hade de erfarenheterna från traditionella föreningar och så liksom, så tänkte vi vill göra det här så effektivt som möjligt. Vi vill fokusera på handling, inte på att skriva stadgar. Så det vi gjorde var att vi skapade ett nätverk av människor som ville göra bra saker. Många av oss kände att vi ville samla in kläder och mat och dela ut det. Vi delade ut hygienartiklar. Det här gjorde vi en gång i månaden, så det var inte varje dag. Men allting var liksom till låns av olika organisationer, privatpersoner, företag och så vidare. Och allt engagemang var ideellt. Och liksom, om någonting kostade så tog vi det ur egen ficka. Och så. Och det vi gjorde var att vi anpassade allt engagemang efter vad människor hade möjlighet till och vad de hade resurser till. Så om du har en bil så kan du köra kläder eller saker fram och tillbaka, eller om du tillhör en scoutkår så kanske du kan låna gasolkök, eller om du, ja, vi lånar till exempel stolar från olika organisationer där och fick kaffe från olika kaféer och så vidare. Så allting var anpassat efter vad du kan göra. Så. Och allting gick mycket snabbare. Det blev mycket bättre på det sättet liksom. Och istället för att vi skulle ha massa möten, här en bild på ett band som vi hade, utan att vi måste arvodera dem på något sätt eller liksom. Vi kände att så här, alla som vill göra gott kan göra det. Och en annan sak var just att så här, mångfalden bland oss blev så stor att vi kunde nå ut på ett helt annat sätt än många traditionella organisationer kan göra. Bland annat genom den språkliga mångfald som fanns hos oss. Vi talade ett stort antal språk och då kunde vi prata med människor som kommer från olika delar av världen och lever i hemlöshet i Stockholm. Och det är någonting som jag tror att många andra etablerade organisationer har haft svårt att göra. Sen så ska vi se. Det är svårt att se på de här bilderna. Alltså. En nackdel däremot med just den här typen av organisering som inte är så formell som andra typer av föreningar och så, det är att det är svårt att det är svårt att veta vem som ska fatta beslut, vem som har rätt till det, vem som har rätt att uttala sig i det här nätverkets namn och vem man ska kräva ut ansvar på från och så vidare. Men och liksom kontinuiteten är det svåra. Men vi lyckades exportera den här modellen då. Det här är några i Malmö som ville träffa oss och satte igång Soppkök Malmö. Det startades i Uppsala, i Helsingborg och lite andra ställen. På vintern 2012 så samlade vi ihop 800 sopsäckar med kläder från stockholmare.
Så. Och då är frågan, hur kan det, alltså, eller vad kan man göra med den här typen av aktivism som inte har en egen organisation men har väldigt mycket kraft? Just det, här går lite förväg. Ja, vi försökte opinionsbilda också, ska jag säga, och använde de plattformar som vi hade för att skapa diskussion om frågan och kräva ut ansvar från politiker. Just det. Okej, jag går lite för snabbt. Det är så här 20 sekunder per varje. Och vi hade olika kampanjer i alla fall, där vi såg till att skapa engagemang även utanför mobilskärmen. Och här till exempel handlade det just om mobilskärmen, men när man gick in på hemsidan efter man har läst den här Instagram-bilden som sågs av nästan 140 000 pers, så uppmanades man till engagemang på olika sätt. Jo, det etablerade civilsamhället måste stötta det som inte är etablerat liksom. Här till exempel ska man egentligen kunna se ungdomar från Bredängsskolan, årskurs 9 och årskurs 8, som samlar in namn för att protestera mot utvisningen av deras klasskamrat. Och det var i april. Och det som då hände var att Rädda Barnens ungdomsförbund bland annat och andra gick in och betalade ett demonstrationstillstånd åt dem. För de tänkte, det här är ju frågor som vi också driver, och ni som inte har en egen organisation, ni ska inte behöva bli medlemmar i vår organisation för att ni ska kunna göra någonting bra. De fick hjälp med att skriva debattartiklar, få dem publicerade på olika ställen, hjälp med att boka talare, hjälp med att liksom rodda kring demonstrationen överhuvudtaget liksom. Och det är inte bara Rädda Barnens ungdomsförbund, så jag ska inte namedroppa dem, men det var liksom olika människor som hade nätverk som de här ungdomarna egentligen inte hade från början. Och det slutade med en jättestor demonstration på Bredängstorg. Här ser ni ungdomarna på trappan till skolan. Och de hade nog inte, de flesta av dem hade inte engagerat sig i en traditionell organisation, för att det finns så många trösklar på olika sätt. De hade en sakfråga som de brann för, som de ville få fram. Här ska man egentligen kunna se hur mycket folk det var på plats. Jättemycket folk. Och framförallt var det jättemycket barn. Och det är också väldigt fascinerande. Jag har typ aldrig varit på en demonstration där det varit så mycket barn. Och som är så intresserade av just den här frågan. Och det engagemanget är jätteviktigt att fånga upp. Och här är några av hans klasskamrater, Maddens klasskamrater, som berättar om hur bra vän han är till dem liksom, och varför. Det är väldigt känslosamt liksom, hur de tycker att han måste få stanna hos dem. Så. Och det här ledde till vidare engagemang. Det slutade med på första maj så gick de på första majtåg för första gången för de flesta. Och det är väldigt spännande liksom, hur det här engagemanget kan tas vidare på olika sätt liksom, bara man ger den här typen av aktivister stöd. Och där tror jag att det är liksom lösningen här, att etablerade civilsamhället ger det mindre traditionella civilsamhället stöd. Tack. Tack så mycket, Tanvir. Det var våra 5 presentationer. Vi hade lite aspirationer på att vara ett av de mest effektiva Almedalsseminarierna, och det känns som att vi lyckades. Jag vill uppmana er att läsa vidare i den här lilla foldern, och förstås att läsa boken till som kommer till hösten. Vi kommer också fortsätta med måndag morgon i höst, och vi får se om det blir några fler böcker eller i vilken form vi kommer sprida svar och frågeställningar kring utmaningar för det civila samhället. Innan jag skickar iväg er för att mingla runt här lite, så vill jag visa upp den här lilla knappen också. Det här är ett initiativ som Forum och drygt 60 andra organisationer nu kommer att lansera imorgon. Så att här är en liten smygkik även på den manifestationen, så håll utkik på den för öppenhet och mångfald. Och ni kan också kolla på vår hemsida öppenhetochmångfald.se, som är hur civila samhället är ett vaccin mot den rasism och nazism som växer i samhället just nu. En stor applåd till våra paneldeltagare, och tack så jättemycket för att ni kom.